Ja. Hej och välkomna till ett helt nytt ett spel som jag har kört en gång på kanalen med VIF. Så att varför måste tagga oss till inför november innan FS25 kommer. Då men än så länge får vi komma igång med lite med farming så inför nästa månad, november. Jag tror det var 12 eller 17 november, vi får se. Ja, vi tar... vad ska vi ta? Se vad för bana. Ja, det här är lite modda jag har. Ta den. Yes. Så, bra. Nu laddar den. Men är ni taggade inför FS25 så skriv i kommentarerna. Jag är 100% taggad att det kommer ett nytt farming. Även om jag är bonde själv så jag tycker ändå kul att hålla på sånt här. Det är riktigt avkopplad och riktigt kul att hålla på tycker jag. Sånt. Men har ni några favoritspel så ni kan skriva i kommentarerna, eller har ni tips vilka spela eller så att, kan ni skriva i kommentarerna eller någonting. Mm. Där vi tar väl dem och sen på byxor tar väl. Ja, vad ska vi ta för något? Ja. Sådana. Väl färg om vi ska ha nå. Den. Ska ha hans. Kanske han ska ha någon skägg som så han ska. Ja, måste han ska på jobbet. Så. Och bekräfta. Så. Vart är vi nu? Vi har. Jag ska bara sänka. Det var. Lägga lite till. Så. Nu så får vi se vad vi har en i Holland. En Valtra. En 8750. Nu måste vi veta vad vi ska göra innan. Där har vi någon åker som ska sås. Eller om vi ska ta någon. Eller är den färdig sådd? Jag vet inte. Den är färdigsåld. Eller? Gräs. Den är inte gödslad och inte såld. Så vi får ta.
vi för... Har vi ens... Vad har vi för... Plog... Här... Har vi någon... Har vi någon såmaskin ganska skaplig än så att vi kan... Vi har... Jo, vi har en sån stor rapid. Men har vi någon... Då tar vi... Vi tar väl den där... 62.30. GPS-styrning. Det är bra grejer. Gröna grejer, det ska vara bra det. Nu får vi se om det går att... Och så kanske man, så får man ju olika kontrakt man kan ta också, så vi får göra... Så får jag skaffa lite djur. Mm, ja. Vart är... måste... Måste köra den till... Vi kör den dit. Måste köpa... Limtek. Ja, ska fixa frön, utsäde. Vi tar väl 4 pall. Då har vi... Så... Har vi något? Det är snart vid affären, ska vi lasta. Det skulle ju vara bra med precis jenter det fältet, men vi får kolla sen. Vi kan väl kolla det på en gång. När något fält som kan börja tröska. Jag tror vi ska ha det där fältet precis bredvid lilla fältet. Det är inte så långt mellan till där man säljer där och där man från gården. Jag tror man går från där nu. Och där har vi våra frön. Där har vi vårat utsäde. Kanske man såg lite raps. Det får man ganska bra betalt tror jag. Rapid 8 meters. Så nu åker vi tillbaka till fältet. Det där borde väl det där måste ju vara Alex Jonsson. Vad kostar den biten? Om jag får kolla lite. Bra att ha någonting på i närheten av det fältet och ja, vi tar ett litet lån på ungefär 400 000 för att få, kan vi gå med att tröska någonting. Sådär. Och då kan vi köpa det här fältet.
Bra, så. Bara för att du kan en tröskat och en så. Kan vi få in lite inkomst på det så kan vi ju fortsätta köpa fält så att öka produktionen. Är du... Nej, måste vara... Det är ett stort fält. Men det är ju raps, så kan vi ju sälja det direkt. Kommer lite snett så vi får göra en liten ursväng. Nu går nu får vi se om man ska välja lite där. Vi sa sojabönor kan vi så får se. Nu lägger vi in någon som sår och då kan vi bara våran fina i Holland serie 8. Då kommer ut med tröskeln. Får CH 770. Vi ser. Jag tror måste komma. Nej, den måste komma ut. Se om det går att köra ut. Så. Kört ett drag på det stora fältet. Nu ska vi koppla på skärbord. Och så var han 18 fot kanske. Eller vad tror ni? Så kan börja starta här så blir det långa drag sen till slut. Nej, det här är... Jo, det är raps. Så där startar vi våran skördetröska. Ser ut som att det blir ganska mycket spannmål.
tar vi den här till får ut spannmålskärran. Sen och i Holland kan vi ju harva dräxen. Så vi får så till nästa säsong. Den här blir väl, den här är lite äldre så kan vi ju börja. Den här får vi inte spannmålskärran. Den står den där. Ska vi prova oss om majs eller vad tror ni? Ja, eller sådär, vi har ju majsbord med solrosor, kan vi prova? Jag tror inte jag har... Eller vad tycker ni att vi ska stå på fältet? Skriv i kommentarerna. Har vi då lass kvar här eller hoppas att vi har något, kanske har något så får lite inkomst. Vi får se. 0 0 0 0. Nej, allt är tomt. Någon där redan tömt det. Nej. Så. När den håller på tröskar så plockar vi fram bollen. Kultivators harv med 275 man med GPS-styrning på den här med. Vad nu är det, vi har funderat sen på. Jo, här är harven kultivator vi ska. Då måste ju frånsikten vara på den här. Då ska en stor draga till. Så, nu så. Nu backar vi till. Där. Nu så. Nu har vi våran lilla hav. En kun fastnat eller vad har det stort fält. Här håller den på, den håller på. Finns det några sjöröträske 71. Men då nej. 22, var ligger den? Det måste ju vara... Vad är den? Nummer 6 är ju nummer... Då är det bättre än nummer 22. Den är ju på raksträckan där. Men... Ja. Men det här får bli första delen. Eller egentligen andra, men första på den här mappen. Och gilla, dela, kommentera om ni vill se mer. Så ses vi i nästa andra delen av Farming Simulator 2022. Tagga till er inför 2025. Då där ska vi kötta på. Så då. Ses i andra delen.